Hejsan morsan, hejsan stabben. Här är brev från älsklingsgrabben. Vi har kul på kolonien. Vi bor 28 gangstergrabbar igen. Stor barack med massa sängar. Kan ni skicka mera pengar? För det vore en god... De strandsatta svenskarna på ön Tenga, sydöstra Malaysia. Hur går det för dem? 20.00 lördag. Expedition Robinson. Pappa, vad är det som händer här egentligen? På söndag i pappas flicka. Frank har en dejt. Får de ta varandra till efter lite grabbar? Lägg av. Jag måste få veta vad Frank menar. Menar med middagen. Hur talar han till din pappa? Att det är badminton imorgon. Och det är mycket viktigare än att hålla på och kuckelura med grannkärringarna. Jag kanske ska servera. Nej, men gud, det kan jag göra själv. Pappas flicka, andra delen söndag, klockan 20:02. Det här är de filmer du kan rösta på i veckans omgång av Önskefilmen. Denna gång fem komedier. Och först ut en diskjockey i Glasgow. Merry Christmas, everybody. God bless us, everyone. Vars liv ställs på kant när flickvännen lämnar honom. Maddie, what are you up to? I'm leaving, Alan. I'm taking some things. Och i jakten på sällskap i julhelgen hamnar han mitt i vendettan mellan två rivaliserande italienska glassfamiljer. Yes, please. Haunted honeymoon. Här möter vi en annan radiopratare med problem. The engagement has opened a gigantic crack in his psyche. So hideous to Larry's mind that he must lock it out. But I do know that I can cure it by scaring him. To death. Maybe this'll warm you up. I film nummer tre hamnar vi i spansk kärlekstrassel. Younger Junior återvänder hem för att hjälpa till i företaget efter moderns död. Och problemen blir bara fler och fler. En avancerad stridsrobot spelar huvudrollen i vårt sista filmalternativ. Is that a yes or the number to your intelligence quotient? How can it refuse to turn itself off? Maybe it's pissed off. It's a machine, Scroder. It doesn't get pissed off. It doesn't get happy. It doesn't get sad. It doesn't laugh at your jokes. Welcome to my planet. Oh, beautiful. You see? He's scared that if you take him apart, he's gonna die. Where'd you hear that? Rösta på din önskefilm på lördag klockan 21 i tvåan. Jan Malmsjö på Malmö Musikteater som mjölkbud i Spelman på taket. Det är inte en musikalroll i vanlig bemärkelse. Utan det är ju en dramatisk figur. Säsongstart för Nike. Hello and welcome to Homefront. Nu ska engelsmännen lära sig möblera som Carl Larsson. I höst är det Scandinavian style som gäller. Nike var på plats när BBC besökte Sundborn. Säsongstart för Nike, fredag klockan 20 i ettan. Och en stor del av Carl Larssons Sundborns originalinredning flyttas till Victoria and Albert Museum i London i oktober. Mer om engelsmännens inredningsintresse på fredag alltså. Strax Viking Lotto.
Först en glimt av denna kvinna som tyckte så mycket om pengar att hon ibland bad att få den i små mynt, sin lön. I never took orders and I never gave orders. Maria Callas, en legend redan under sin livstid. I don't like to be told what to do because I know my job very well. En magnifik stjärna i närbild, lördag 16.45 i ettan.